Hallå mina vänner, allting är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra. Och idag alltså är det GTA Online som gäller. Och vi har fått en, alltså jag vet inte, vi har fått en update. Men så här, bli inte för taggade, all right? För vi har fått en uppdatering till en 4 år gammal uppdatering. Det är så sjukt. Vi har fått en liten mini-update i väntan på den stora uppdateringen som kommer i sommar. Och vi har fått i alla fall 8 stycken nya race till Cutting Stunts DLC. Och den här DLCn släpptes typ 4 år sedan. Men vi har fått lite till race till det. Och lite nice grejer som händer den här veckan. Så att det är ändå soft. Men så här, ifall ribba var här uppe så typ sänk... Här nere nu, okej, liksom. Bara så här, var realistiska. Så det är GTA Online som gäller idag. Ni får gärna ta och droppa en like på videon. Och sen också innan vi hoppar in så glöm inte bort att följa mig på Instagram. L22Pix heter jag där. Eller ska ni checka in det genom att så här, hoppa in i beskrivningen. Det finns en länk i beskrivningen. Eller bara söka på det i sökfältet. Så vi har fått en artikel i alla fall. Och det vi har först ut är typ en 5 sekunders trailer. Med motorcyklar. Okej, det där såg nice ut. Ja, det var verkligen 5 sekunder alltså. Okej, gött snack alltså. Jag såg att det var 12 sekunder lång och jag bara... Oh. Okej, jag vet inte. Jag såg inte så mycket där alltså. Det är introducing new GTA Online stunt races. Det är trippla stycken pengarna. Man får 100 000 kronors bonus ifall ni kör ett race. Så att logga in, kör ett race så får ni 100 000. Eller så sitter ni och nötar GTA hela veckan och tjänar trippla pengar på alla race, vilket är soft också. Och det ska 8 stycken nya race och det verkar vara mixat. Vissa kommer vara typ så här gamla sportbilar, vissa kommer vara motorcyklar och typ så här supercars. Så att det verkar nice att de har mixat det lite. Här har de ett av de nya, det är gamla sportbilar, eller hur? Här är motorcyklar, vi har supercars. Vi har EPA. Det var soft cluster truck. Okay, den måste vi checka. Alltså, Vicious Spiral. Nu ser vi lite nya grejer. Åh, ett offroad race. Åh, är det Mount Chiliad eller? Ej, hallå, där kanske är nice. Vi kanske borde bli lite taggade ändå. Okej, soft alltså. Så det här är alla nya racen. Här är en gratis t-shirt man kan få. Så man får, ifall man kör ett race den här veckan. 100 000 gratis bonus. Gratis t-shirt som ni säkert aldrig kommer använda. Fortfarande trippla pengar på Motor Wars. Alltså det är sämsta skiten. Jag vet inte vem kör det här. Jag försökte. Det är astråkigt alltså. De kunde gjort ett bra Battle Royale GTA. Och de valde att inte göra. Istället släppte de något så här. Bilar möter Transformers. Möter typ PUBG 2016. Katastrof. Det här är nice dock. Det är dubbla pengarna på Premium Simeon Job. Så att alla Simeon Contact Missions är dubbla pengarna på. Vi har en... Jag vet inte. En free wine coil cap. Jaha, vi får en gratis caps. Jag tror du fick gratis bil och caps. Oh, okej. Okay. Ja, varför inte? Alltså, vi har den här för den ser ut som John Cena. Jättekonstiga gratis grejer. Men på kasinosnurret så har vi Nero Custom. Vilket är Bugatti Chiron är det. Och den kan man ta till Bennys. Vi har inte kört vår Nero på 4 år, typ 3 år. Så jag tänker vi ska ta och fixa upp den. Det är lite rabattbilar. Ni ser 40% off på de här då. Den här Exotic, jag tycker om den, men man tröttnar på den snabbt. Så att var försiktig för ni kommer köpa den. Rocket Voltic, absolut en bil man vill ha. Chernobug, kör aldrig. Samma sak här. Kanjali, bra att ha ifall ni inte har en tank. Det är så här bra grej att dra ut ur sitt inventory. Ni fattar, för det är säkert någon som har en tank och då kan ni också haka på. Hydra, stark räck på den också. Den är grym. Inne i en lobby med typ 20 pers alltså. Och vi sitter i U-Bob. Och det är dagens GTA-video. Ni vet vad det är dags för alltså. Någon random stackare kommer få en missil i huvudet alldeles strax. Och vi kommer skylla på att det är dagens missil. Då får man... Vad är det för bullshit? Lisa, jag vet inte hur vi börjar med den här grejen med dagens missil. Men typ de videos vi inte... Alltså jag brukar göra den för K.O. Perico Heisen när vi sitter och chillar i båten. Men de videos vi inte startar med dagens missil. Jag får så här kommentarer som bara säger, hallå, vart är dagens missil? Det blir ju tradition alltså. Man kan inte tumma på traditioner alltså. Kalle på julafton. Dagens missil, I don't know. Ni fattar. Det är bara kött alltså. Vi får hitta någon... Gud, jag glömde bort hur mycket pengar vi har. Ej, vad sjukt. Vi hade helt panka förut. Vi körde ju K.O. Preken Heisen förra videon alltså. Okej, låt oss se. Vem är det som är stackaren? Har vi någon? Okej, MK2. Där. Bounty. Inte här. Okej, 2 MK2 som åker runt och mobbar folk. Alltså, ska vi plocka... Jag vet inte för vi når dem. Så vi försöker plocka en av dem. De är borta typ i kasinot alltså. Vi får se. Jag vet inte ifall jag tror inte vi räcker så långt alltså. Vi har en grabb i strippklubben. Nej, han är utanför. Han är vid biltvätten. Visste du att det finns en biltvätt i GTA? Alltså, de kunde gjort det så mycket bättre. Okej, okay, vi kör...
Det verkar som vi räcker alltså. Vi ser den lilla flugan där framme. Det ser ut som smuts på skärmen, men det är en MK2 Griefer. Oj, det var nära. Vänta, har jag så? Jag har DPI-switch på min... Jag har sådär. Hur ska vi träffa dem? Det är skit. Losing connection. Aha, han är på gränsen alltså. Det är ju asvårt. Han är ju... Han är inte... Alltså, vi är millimeter losing connection igen. Okej, vi måste hålla oss här. Vi kan inte åka så långt alltså. Nej, det här är för svårt. Dagens missil. Jag tror MK2-grabben vinner den här, va? Nej, det där är svårt. Alltså, det... Jag tror vi låser upp någonting. Vi fick ett kepp sen. Det där är svårt alltså. Nej, men... jag ser fick jag... Eller? 100% att jag fick. Varför står inte killfeeden? Vad? Shit. Jag videobevis på att vi fick han. Vad taskigt. Så du glad. Wow, vi snackar inte om det alltså. Vi snackar inte om det, okej? Okay? Vi fick han. Jag sköt rätt in han. Jag var så glad för att jag lyckades. Jag gick tillbaka från till missil alltså. Det där är sad. Okej, okay, det vi gör då, planen. Ja, vi går och checkar. Alltså inte för att vi kommer, men vi hoppas att vi kan plocka hem en Nero Custom från snurret. Annars så har vi också en Nero Custom sedan innan som sagt. Alltså att vi skulle kunna ringa in den. Jag vet inte hur den ser ut. Jag vet att den är Bennys pimpad. Det måste. Den blir asfet om man tar den till Bennys. Jag tror den är grå. Som sagt, jag har inte kört den på några år, så då kan vi pippa den annars. Så att har vi tur nu så blir vi typ så här 2-3 miljoner kronor rikare för att vi kan sälja den vi har. Annars så ringer vi in den pimparen och kanske kostar typ 100 000. Vi har gjort alla dyra mods på den, så att det är ingen fara på den fronten. Men det verkar nice att det är lite olika uppdragen om racen. Att det inte bara är så här bara hypercars, utan det är lite så här splittat. Jag gillar det. Det är skitnice att de gör det. Men jag vet inte. Alltså vi har kört mycket så här cunning stunts race och så här stunt race på kanalen förut. Men jag tycker legit mest om bara så här ren street racing GTA. Jag är inget jätte... Alltså jag flög in min missil i MK2 Griefern just för det där då. Det är kul när det inte räknas. Har vi... vi har inga explosive bullets heller. Passiv. Jag orkar inte MK2 just nu alltså. Där har vi den. Nero Custom alltså. Ring in den. Jag var inne på snurret precis. Jag fick 5000 RP. Så att jag gråter mig själv till sömns. To be honest alltså. Kan jag tipsa här. Vår Nero, den är grå. Jag chansar på att den är grå. Jag är inte säker som sagt alltså. Den står precis där bakom. Låt oss se. Nej, den är svart. Okej, det är fel. Den är svart. Den var snygg ändå. Den ser bra ut alltså. Hej. Hallå? Ursäkta? Ej, den här var ju nice. Varför kör vi inte... Jag vet inte varför vi inte kör den så ofta. Den är soft. Alltså, det är så här schysst glider. Just eftersom det är en Bennys bil också. Kommer man ju pimpa insidan. Alltså, jag fattar inte. De släpper 8 race, men de kan inte släppa fler Bennys bilar. Bennys bilar det man vill ha. Det är ju askul. Jag hoppas verkligen biluppdateringen som kommer i sommar kommer ha så här feta bilmods och fler Bennys bilar och så här sådana grejer. Alltså, det man faktiskt vill se som är så här riktigt... Som är riktigt nice, alltså... Men så säger det innan, alltså så här, stunt race är, det är okej, okay, men mitt problem med stunt race är att en liten krock från någon och du är helt ute. Där har vi MK2 Griefern bakom oss igen. Seriöst. En liten knuff från någon så har du, då är du ute. Du har du inte riktigt snabbaste bilmodsen så är det tufft. Alltså gentemot i street race där är lite mer så här laglöst och bara så här, typ ta den fetaste bilen du har, släng på vilken mods du vill på den. Jag är så nära, jag orkar inte bli griefad alltså. Kommer bli sprängda nu eller? Det är bara inte Bennys. Snälla MK2-mannen. Det är just det värsta att vi sprängde honom. Vi har videobevis på att vi sprängde honom, men det spelar ingen roll. In. Ja, klar. Men så här, i street race, då är det så här, den som kan vägarna bäst, den som kan genvägar, den som har så här, alltså så här, det är det som jag verkligen gillar med street race. Gentemot bara så här stunt race. Jag blev krockad i början av Timmy och nu är jag ute i matchen. Nu får jag gråta resten av 5 minuterna som är kvar i racet. Och någon satte det på 5 varv. Alltså så nu kommer jag sitta här till en gråhårig och GTA 6 är släppt. Ska jag köra 7 gånger igen? Man bara, okej, kul. Så att ni hör, vi får se ifall den nya racen kommer suga tillbaka mig in i cunning stunts. Alltså. Men det är inte helt säkert. Okej, den här vingen var riktigt hemsk. Hur vill vi göra med den här då? Vad vill vi modda om den till? Okej, vingarna, det verkar som har den bästa vingen på för att vara ärlig.
Nej, det är inte nice med aftermarket-vinge. Och den här, så, nej, det är adjuster-vinge. Den var okej, men inte så soft. Jag tänker respray. Vi börjar med att vi bara... Vi kromar... Nej, vi kromar och sen så moddar vi om den därifrån. Sådär. Nu har vi lite lättare att jobba, så istället för att den är ett kolsvart. Låt oss se vad vi kan livery. Nej, varför gjorde jag en krom för? Nej, jag är dum i huvudet. Först och främst kostar det 50 000 att kroma och sen så ser jag att det är livery. Jag bara, vi kromar. Jag ville, varför gjorde jag inte en vit för? Jag kunde ha gjort en vit. Jag är dum i huvudet alltså. Jag är helt dum i huvudet. Okej, kan vi klippa bort det här då? Finns det sådär? Ifall det nu är för 50 000 mindre. Okej, nu kan vi jobba på den på riktigt. Okej, så att vi har basic livery nu. Det är bara lite spons livery. Det står lite soft loggor. Vi gör en till spons livery med lite fler loggor. Här är någonting vitt. Bara här är blått. Men där är inte så dum. Lite så här race feeling. Alltså den är inte jättesnygg, men den är inte ful. Grönt gillar jag också lite. Den här var nice. Jackal, den här var inte dum alltså. Med turkost eller rött. Jag vet inte, vill vi ha lite mer sponsbil eller vill vi ha en clean? Jag är inte säker, alltså den är svår. Jag håller på att kolla runt på olika så här bumpers och sånt. Finns typ ingenting kul att göra här, utan det är liksom så här färger på bumpers som är det största. Vi kan ha lite canards på sidorna. Inte så dumt, vi har det redan i samma färg. Så att så här, utseendemässigt på bilen, det stora är när man tar in den till Bennys och konverterar. Det är det som blir den stora ändringen. Sen spoilern, taket. Det är inte så mycket, en liten banner kan man sätta dit. Det är inte så jätte... Okej, där är ett stort frö. Men okej, men vänta så här då. Ifall vi har motorhuven svart som den är nu. Har svarta taket. Och så kör vi en kontrastfärg. Ska vi testa det? Kanske att vi kör livery. Vi testar en kontrastfärg. Ej, kolla man målar däcken också. Eller är det däcken eller fälgen? Det ser ut som däcken. Det är gummit man målar på va? Men ska vi testa en kontrastfärg eller? Ifall vi kör... Ej, rött var inte dumt. Det är så här Bugatti, Veyron look blir det. Eller hur? Ej, det där var inte dumt alltså. Jag gillar inte däcken dem så dock. Så det måste vara så här röda detaljer på däck är jättefult. Alltså på gummit eller så här lister runt. Jag gillar inte det alltså. Så det måste bort. Men det där är inte dumt. Ska vi göra i secondary color, den tar hela baken. Vi får göra den svart. Och så primary röd. Hur ser det där ut? Är det här nice eller? Ej, det här är riktigt nice. Skojar du? Det där är soft. Det här ser... Nej, det ser fett bra ut. Okej, vänta. Vi kan inte ha metallic. Vi får ha vanlig classic. Nej, det där ser asbra ut. Ultra blue var också nice. Det ser lite mer så här modernt ut. Men jag gillar dock det gamla röda. Det är verkligen så här klassisk look med... Eller grönt. Hallå, den här bilen är fet. Jag tycker om den alltså. Do yellow? Nu är det så här lite future. Jag tror vi kör klassisk rött. För att så här, det är Bugatti Veyron-färgen. Men... I don't know. Eller kör vi Torino red? Nej, det där är soft. Okej, det är bara frågan, hur får vi bort fälgarna, däckfälgen? Tire design. Det kan vi inte. Custom wheels. Är det för att vi har, måste vi göra egna däck alltså? Aj, det var tråkigt. Nej, vad tråkigt. Ni ser, för se att vi byter fälgar eller däck. Kolla här då. Då får vi, se att ta de här så svarta fälgar. Ni ser, kolla hela däcken blir helt annorlunda. Det är mycket snyggare stockdäck. Ah, vad dumt. Nej, vad trist. Aj då. Okej, antingen kör vi de här alltså. Och då får vi bort med röda cirkeln runt. Eller så kör vi stock. Och det ser ut så här. Jag vet inte. Jag gillar verkligen stockfälgarna. Men jag tänker att vi kör ett par carbon alltså. Det där ser... Är det någon annan som hör att en bomb som ligger utanför Bennys just nu? Hör ni att en mina som ligger utanför Bennys? Är det MK2? Har ju MK2 Griefer lagt en mina utanför Bennys? Okej, låt oss checka. Är den här bilen klar eller? Jag vet inte, jag tycker om den. Vi kan kolla livery. Och sen så får ni ta en bra titt på den här bilen. För den kommer att bli sprängd så fort vi går ut. Wow, vad sjukt. Nej, jag vet inte. Jag tycker om den. Jag gillar ändå den här looken med lite... Eller? Ska vi köra racing detaljer? Nej, jag tycker den är soft när den är bara så här clean. Nu har den lite racing detaljer. Vi skulle kunna göra den ännu mer... Ja, vi gör den ännu mer igen. Jag tycker om det där alltså. Okej, är vi redo? Jag tror vi kommer bli sprängda. Ja, ni hör. Ta en vänster. Nej, vi kör automatiskt till höger. Backa. Jag är bäst i världen. Alltså, jag är bäst i världen. Det där är det Jag hörde bomberna från... Nice try, man! Jag hörde bomberna från... You sucky, sucky! Jag hörde bomberna från inne Bennys. Och backar ut. Vilket genius! Det där är big brain move. Alltså, min hjärna har...
Det där, jag har pikat. Det där är bästa jag gjort i mitt liv alltså. Okej, snabbt hoppa in i passivmode innan vi blir sprängda också. Jag orkar, jag har precis fått den här bilen. Nej, jag tycker om den. Den känns riktigt bra. Ska vi ta och köra lite nya race då? Kan vi hitta något på något lätt sätt eller? Visst lär det vara Rockstar Created stunt races här då. Okej, just det här då. Vad var de hette då? Okej, de är lite svåra att hitta alltså. För att de inte markerar på något sätt. Men typ så här Bridge Too Far, det är för sportbilar. Det är ett nytt race. Sen har vi Clusterstruck, en ny. Och sen så är den vi letar efter Vicious Spiral. På V alltså. Vicious Spiral, den här då. Den är också ny. Okej, rating not yet rated. Det kanske är så man kan se de som är nya då. Ni kommer kunna funka några dagar till. De som inte har någon rating än alltså. Den är ny, det där är för superbilar i alla fall. All right. Jag hoppas det är fullproppat med människor inne. Det hade varit kul alltså. No active race found. Okej. Okay. Ja, det där sprack den drömmen snabbt. Åh nej, vad tråkigt. Jag hittade den alltså. Bara massa randoms. En spelare på kontroll. Okej, vad är det? Två stycken varv, super, traffic, catch up off, slipstream off. Okej, så att du måste tänka på. Ligger vi etta så ligger vi etta alltså. Blir vi knuffade, då är det bara game over. Där har vi det. Nero custom. Det är det enda jag vill ha förresten i GTA 6 är möjligheten att kunna ha en metallic färg och en svart färg som secondary. För har man en svart färg som secondary nu, då så blöder det igenom och den svarta färgen blir typ så här röd. Alltså den blir inte svart. Så att man måste ha typ så här classic färg eller så här matt färger. Så typ nu, vi har en classic färg på vår röda. Den hade varit mycket snyggare med metallic färg. Väldigt synd alltså, väldigt konstigt. Så det är mitt önskemål för GTA 6. Alltså ni fattar vad sjukt. Okej, vad har vi för motståndare? Vi har bra bilar. Vi har krigare bredvid oss. All right, okej. Men Senna till höger. Det ska bli spännande. Jag är taggad. Vi får se hur det går, alltså. Det ser ut som en sjuk tronbana det här, alltså. Let's go, let's go, let's go. Två var... Oh my god. Hey, my man. Okej. Okej, tja, tjejda. Hey, vad sjukt det ser ut. Vad händer? Vart landar? Okej, vi landar här. Perfekt. Okej, let's go. Kan jag flyga förbi? En grabb är ute ur gamet, bokstavligt talat. Okej. Okay. Folk är väldigt tryhardiga på de här rören. För man kan ju verkligen ta dem bra eller dåligt. Så man får tänka på hur man tar rören. Där stack han iväg. Okej, okay, jag vet inte vart han ska. Nu döda mig, mannen! Don't you touch me! This is my Nordo Square! Okej, okay, tror han släppte oss. Perfekt. Jag hoppas jag har 1 miljon kommentarer i fältet förresten med att jag har en fin frisyr. Alltså. Det är vårt att klippa mig i morse. 520 spänn! Fick inte ens en tuttifrutti på köpet liksom. Så att man känner sig lite rånad. Men det är Stockholmspriser alltså. Jag bodde i Avesta. Typ kostar 150 spänn. Helt sjukt. Det är verkligen. Det får låsa för det på att flytta till Stockholm. Så allt blir dyrare. Allt. Garageplats. 500 spänn i Avesta. 1 och 3 i Stockholm. Bara sådana grejer liksom. Det är verkligen tips. Lägenhet. Kanske en mille i någon småstad. 5 miljoner i Stockholm. Helt sjukt. Alltid så mycket dyrare. Nej, va? Nej! Är det här bra eller dåligt? Jag vet inte. Det där är bra! Nej, det där var det sjukaste! Jag touchade honom och skickade iväg till Askaban. Tog första platsen och landade. Vad sjukt det där var. Nej, det var snyggt. Mina vänner, det där var snyggt alltså. Men nu har vi kört ett varv och vi är inne på andra varvet. Och nu kommer det. Nu kommer den här känslan av uttråkat. Så här... Jag är på Woodstock. Året är 1969. Okej, så. Men jag bara så här. Jag vet inte. Jag håller bara en W och åker fram alltså. Det är så här. Tänk om alla i race i Crew 2 hade varit så här. Man hade inte kört jättemycket Crew 2. För det enda man gjorde var det här. Okej, det här är fredigt nice. Vart vi landa? Eller fattar du menar? Alltså, de måste ta tillbaka street racing till GTA. För det är mina bästa minnen från GTA back in the days. När jag körde det och jag var så här level 40 och jag försökte få så här låsa upp typ kromkammo till bilar, för då var man tvungen att köra så här vinna 50 race. Så jag sökte, jag tog min bästa bil, lade på de modsen jag kunde, hade någon Corvette eller någonting, någon Nissan. Lade på de modsen jag kunde och så satt jag och körde så här street race. Det var typ så här 40 amerikaner, 20 amerikaner var det. Och alla bara satt och snackade, körde street race. Jag satt och blastade musik och bara det var asnice. Alltså det var så soft. Jag gillar det verkligen. För jag försöker, okej, nu är vi klara med världsrekord. Jag vet inte ens vad det stämmer. Men så här, Jag vet inte. Vi hade inte kört ett varv. Alltså jag är bara... Jag vill vara taggad, men jag är bara uttråkad. Och det är för att vi är dåliga. Vi ligger etta. Jag kan inte ens se de andra. De är ju där bak liksom. Men det är lite tråkigt alltså. Är det bara jag som känner så här? Ni får jättegärna ta och droppa en kommentar vad ni känner också. Hur många av er som kommer köra med ner i racen?
Men nej, jag vet inte. Det här är nog inte riktigt min grej alltså. Och det var kul för oss. Vi har kört mycket så här race med crewmedlemmar och sånt också. Vilket är, jag vet inte vad jag håller på med där. Vilket också är nice, men nej, det måste ske nere på gatorna alltså. När det är uppe i luften så man tappar hypen alltså, tyvärr. Det här är dock sjukt coolt. Alltså det här är väldigt trippy, men jag gillar det. Jag vet inte om jag landade åt rätt. Jag vet inte någonting. Jag tror det var bra att jag justerade lite där. Jag vet inte vad som hände där. Jag var helt förvirrad alltså. Jag var helt... Do a barrel roll! Jag sa att det stod det. Oh, sjukt GTA alltså. Det där gillar jag. Do a barrel roll. Men en grej vi skulle kunna göra. Vi skulle kunna ha typ något sånt här... Alltså, för det finns ju 8 nya race. Och de andra, den här är superbils race. Så att det kan vara så att det här liksom är tråkigt för att det är superbilar. Så vi skulle kunna göra nästa avsnitt eller lite senare. Att vi typ ska kolla vad de andra racen är för någonting. Och sen så kör vi dem med typ så här den bilen är till för. Och så pimpar vi till bilen innan i förväg. Men typ lite som vi gjorde idag. Fast vi så här kör något lite, alltså den här bilen, den är snygg oavsett. Alltså det går inte att göra den här bilen ful riktigt. Utan det är så här, det är en snygg bil oavsett hur man pimpar den. Så att vi hittar någon bil som verkligen så här, kan pimpa sjukt. Och så gör vi det. Jag tycker det hade varit kul. För jag vill gärna köra de andra. Men jag är också lite nyfiken så här, vad ni tycker om racen. Och I don't know, jag vet inte. Det är bara... Ja, de är lite för avkopplade. Det är bara så här, väldigt förchill. Det är så här... Alltså blir man inte puttad av någon annan så... Det är så här det går. Och så det har varit 5 minuter långt race. Och vi har bara suttit och chillat liksom. Jag har suttit och hunnit betänka livet. Och så här funderat på om jag ska käka till middag. Och så här... Och kanske GTA 6 släppt om ett halvår eller 15 år. Man vet inte. Vad gjorde han? Var någon som såg det där eller? Borde man ringa någon? Borde man vara orolig? Alltså... Tänk om jag kommer in på rummen så sitter en son håller på och kör sådär. Bara kör av kanten helt frivilligt. Okej, gud. Han lämnade till mig. Okej, kör då. Okej, 10 sekunder kvar alltså. Men vi har ju till del race att kolla in. Så vi får kanske göra det. Jag får checka vilka som har så här bra bilklasser. Så moddar vi en av bilarna vi kommer använda racet. Och sen kör vi den och försöker vinna. Det hade varit kul alltså. Typ som vi gjorde idag. Det var... Jag förstår varför den människan ligger sist. Jag förstår helt alltså. Okej, 5 minuter kom vi mål på. Det är trippla pengar. Vi satte ett världsrekord. Jag vet inte. Det står vi sätter. You set a world record. Ja, vi måste ju lita på det. Jag tror vi kan ha satt ett världsrekord för att vara helt ärliga. Det är första dagen av uppdateringen. Det är inte omöjligt. Någon kommer säkert slå det här världsrekordet sen. Men jag tror vi har ett världsrekord. Och vi har 43 000 och 400 i betting. Okej, 400. Alltså, ja... Ja, men världsrekord. Bara kan inte trycka dislike då, alltså. Kan inte det heller göra. Bara trycka på mata like-knappen, alltså. För jag menar, vi tog ju världsrekord i videon, right? Det där är soft, alltså. Mina vänner, tack så jättemycket att du kollade på dagens avsnitt. Vi syns och hörs i nästa video där vi tar på lite mer. Här ser ni lite av en andra nya racing som vi måste kolla in, alltså. Så att, det kanske är nice med lite motorcykel race, lite sportbils race. Vi får checka in det, alltså. Hur som, ta hand om er. Vi syns och hörs. Jävlar.